أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. पहले أعوذ بالله पढ़ लो بسم الله ठीक है? जी. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نايس. Nice. حمزة فتا آ. أه. قولها حمزة فتا كو بلاس ألف سكون. حمزة فتا ألف سكون آ. أه. حمزة فتا Alif shakun oh. a mīm fatta ma a ma good nun fatana na a mana yes a Amana good so iman we can shock her. a mana ingan nice good next. Hamza fatta alif saakun a... Wow fatta wa? Nej. Wow fatta ja sagira wa? No, inte den här. Nej. Ja, tyst! Ja, man ska inte läsa Inte läsa, okej? Så wow fatta... och alif saakira det ska vi läsa. Vi skriver ja, men vi läser okej?

हम्म टेक्स्ट करके उसमें नहीं जाते हैं यहां था म या फता अलफ सून आ हम नून कस्यानी हम आनी गुड या फतया हम Anne ya. Good. Ta da kasra tan tin. Anne ya. Din. Mm. Anne ya din. Aniyatin. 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 Good. Next. E, Hamza kasra

سن. لا La han fatta ali No. لام فتحة ألف صغيرة لا لا يعني لا مثل لام فتحة ألف صغيرة لام لا. لا فتحة ألف صغيرة, لا, أم فتحة ألف صغيرة, ألف صغيرة ألف لا إي لا إي لا سن إفا كس ee la Good. next hamza fatha sagun E A A okay noon mm fatana. -hmm. Mm -hmm. Aina hmm Good. Next. ba kasra bitti Hmm. Yeah, ba kasra bitti, same. ha kasra yas ragira hi Hmm. bihi Mm -mm. Nej, Bihi! Bihi! Yes, så so nu har det blivit fem fel nu. Efter fem fel Jag brukar göra läxa om, okej? Okay? Så so nu har du ingen chans kvar. Så so försök nästa nu och försiktigt med nästa. Yes, Jim fattar. Oh. Ali. Alif ن اوريده مد جيم فتا الف مد جي ناي جيم فتا يا جيم فتا جا جيم فتا الف مد جا اوكي يا يس نقول جيم فتا الف مد جا جيم فتا الف مد جا همزه فتا ا

Man ska inte läsa den här LF, okej? Okay? Så so det blir G? I, ja, det är G. Det är ändå G. Är med, vi läser inte LF. Vi bara kopplar Ginkasra med med. Okej? Okay? Ja. Precis, okej. Okay? Och därför de har de gjort cirkel på LF. Att du hoppar hop över den här LF, okej? Okay? Annars blir det G-A-I. Mm. G-A-I. Och det är inte rätt. Vad bra ja. Iman Fatima. Så träna. Jag skickar länk till din pappa också. Träna från den här länken, okej? Okay? Okej, ja. Jag vill ha ingen fel. film, hoppningsvis det blir ju rätt. Okej? Okay? Ja. Bra. Bra, i, bra jobbat, bra försök. Ge inte upp. Keep it up.